Hej! Har ni haft en bra dag så här långt? Vad kul. Ja, förra året så introducerade vi det här som vi numera får kalla för en tradition. Då, att jag håller mitt hösttal i samband med att vårt kvinnoförbund håller sitt årsmöte. Och det är ju, tycker jag, alldeles utmärkt tillfälle att göra just det. Sen vet jag att vi redan förra året hade en diskussion om hur man kunde, vidare man kunde kalla det för höst eller inte. Vi konstaterade att meteorologiskt så var det höst då, fast då var det någon gång i november, sent i november tror jag. Då är frågan så, är det höst idag då? Just idag vet jag vet inte. Jag tror att det skulle kunna vara höst här, men där jag kommer ifrån här på kontinenten, där är det ännu inte höst, där är det fortfarande sommar. Men vi låtsas att det är höst och lite höststämning sådär. Det är ju en, kan jag tycka, ganska sorglig dag i svensk politik. Ni har säkert följt vad som händer i Göteborg just nu. Där extremister från både vänster och höger drabbar samman i kravaller. Och, ja, jag tycker det är sorgligt. Och jag sa redan för ett par veckor sedan när den här debatten drog igång att jag tycker inte att man ska förbjuda åsikter. Därför att en demokrati som den vi har i Sverige, den måste tåla, och jag vet också att den tål tokiga åsikter. Den tål extrema åsikter, och man ska få lov att vara fascist, nazist, kommunist, islamist, vad man nu än vill vara i det här landet. Det måste demokratin tåla. Men det betyder ju inte att man kan bete sig hur som helst. Och ägnar man sig systematiskt åt våld, som den här nazistgrupperingen gör och som den autonoma vänstern på andra kanten också gör, då har man inget existensberättigande. Då faller man inte inom ramen för det som demokratin tillåter, utan då menar jag att man ska stämplas som antingen en terrororganisation eller som del av den organiserade brottsligheten. Då ska man heller inte få verka på gator och torg. Jag tycker det, för jag blir ändå lite orolig när jag hör debatten nu. Jag blir lite orolig när jag hör andra politiker i det här landet som riktar in sig på åsikterna. Vi tycker att det är förskräckligt med nazister. Och det gör vi ju, såklart. Men det är ju inte ett skäl att förbjuda nazism eller nazister. Det vi ska förbjuda är deras våldsutövning. Det är det avgörande, menar jag. Det har också varit en ganska kämpig vecka för partiet. Jag tänkte jag skulle återkomma till det lite senare här. Det kan vara ett bra tillfälle kanske att beröra det som lyftes i Kalla fakta för knappt en vecka sedan och turerna kring det och den debatt som har varit därefter. Men då tänkte jag göra så här. Jag hade lite prat med Carina här i veckan. Och då sa jag att det kan inte vara ganska bra om vi ändå berör det här på ett öppet sätt. Jag är ju man. Och jag är dessutom en av de så högsta cheferna inom partiet, så jag är inte rätt person att stå och tala om hur allting ser ut och hur vår partikultur är och så, utan det är väl bättre att andra får göra det, och jag lyssnar gärna. Jag har fått prata med massor av människor den här veckan som har gett sin syn på partiet och hur man som framförallt då som kvinna i partiet har det. Och jag har mest fått positiva signaler. Men jag tänkte ändå att Carina och ja, du får bjuda upp någon eller några. Så har vi ett litet panelsamtal här sen som en avslutning på det här anförandet. Så får vi se vad ni har att säga. Om ni vill skälla på mig eller om ni vill krama om mig. Det får ni bestämma själva. Så jag släpper det just nu. Däremot så är det en annan sak som är väldigt aktuell just nu. Det är ju budgettider i politiken. Alltså september och oktober för en riksdagspolitiker är den kanske absolut tuffaste tiden på hela året. Därför att då har man haft sommarledighet och sen öppnar riksdagen. Och så är det då, som det heter, allmän motionstid. Det betyder att alla riksdagsledamöter måste få in alla sina motioner och alla sina förslag. Samtidigt är det budgettid. Samtidigt. Jag har suttit hela veckan i möten, och det har Carina också varit med i och för sig. Och gått igenom vår egen budget i förhållande till regeringens budget. Och det märks att det är valår. Plötsligt har regeringen hittat 40 miljarder i reformutrymme. Det är ganska mycket pengar, så det är i princip vad hela rättsväsendet kostar. Och man lägger fram en riktig fläskbudget. Full med valfläsk där alla får någonting.
Och det är inget konstigt, så gör alltid en regering när det är det sista budgeten för ett val. Men det som är lite anmärkningsvärt i det här läget just, det är att vi befinner oss alltså mitt i brinnande högkonjunktur. Mitt på toppen av liksom ekonomin. Den svenska ekonomin går på högvarv. Och enligt den gängse ekonomiska teorin är ju att det är då man sparar i ladorna. Det är då man håller igen lite grann. Man får inte överhetta ekonomin. Man sparar fram till dess att det inte är så goda tider längre. Men den här regeringen sätter sprätt på 40 miljarder. Då är frågan, vad händer om ett par, tre år när vi så smått börjar gå in i nästa lågkonjunktur? Ja, då har vi inte så mycket i ladorna samlat. Vi har dessutom den penningpolitiska problematiken att vi ligger på minusränta just nu. Annars, när man befinner sig i högkonjunktur, så brukar det se tvärtom ut. Så att man kan använda räntepolitiken sen när lågkonjunkturen kommer. Det vapnet har vi inte heller kvar. Jag är uppriktigt orolig för hur det kommer att se ut här under nästa mandatperiod. Jag sa det här om dagen. Jag vill notera det ändå på skämt, sa jag det här, att jag hoppas nästan att den här regeringen får sitta kvar så man får ta ansvar också för den här politiken under nästa mandatperiod. Men som sagt, det var på skämt vidare. Notera detta nu. Så, vi presenterar vår budget i mitten på nästa vecka. Det är klart att när vi presenterar vår budget så förhåller vi oss i väldigt hög grad till regeringen. Den här gången är det ganska lätt att förhålla sig till regeringen eftersom, som jag sa, de ger nästan allt till alla i någon mening. Det är väldigt mycket bidrag. Det är också en del skattehöjningar. Men det är också en del bra satsningar. Om vi kan väl börja där då. När vi presenterade vårbudgeten i våras så var vårt fokusområde hälso- och sjukvården. Då hade vi under ungefär ett halvårs tid pratat väldigt mycket hälso- och sjukvård internt i partiet. Identifierat det som nästa riktigt stora krisfråga. Och där är vi nu. Och det är den riktigt stora krisfrågan just nu. Det är också den fråga som därför har seglat upp som den kanske viktigaste för väljarna i undersökning efter undersökning just nu. Är det någon här som arbetar i hälso- och sjukvården eller i omsorgen för den delen? Ja. Den svenska hälso- och sjukvården håller en väldigt hög kvalitet internationellt sett. Om man ser till kompetens och sådana saker. Det tror jag alla är ganska överens om. Men det hjälper ju inte när den är så otillgänglig som den är. Det hjälper ju inte när vi har tiotusentals människor som står i kö i väntan på operation. Det handlar inte bara om enklare operationer. Det handlar också om allvarliga sjukdomar. Där man inte får den vård som man behöver. Där är vi idag. Vi skickar för tidigt födda barn utomlands, för vi har inte plats på neonatalavdelningar i Sverige till exempel. Kvinnor får föda barn i bilar. Det är en riktigt allvarlig kris vi befinner oss just nu inom hälso- och sjukvården. Och det är självklart, och det sa vi då för ungefär ett år sedan när vi började jobba med det här årets politik, att det där måste vi göra någonting åt. Och vi presenterade också väldigt stora satsningar inom hälso- och sjukvården när vi presenterade vårbudgeten förra året. Jag tror det är en vecka eller två. Sen gick Stefan Löfven ut och sa att nu ska vi lägga en massa miljarder på sjukvården. Och det är bra. Det är jättebra att man någonstans har förstått att vi har allvarliga problem. Men det handlar inte bara om att ösa pengar över hälso- och sjukvården. Det löser ingenting. Det stora problemet idag är ju brist på personal. Det är det som är det stora problemet kopplat till att vi har avdelningar som inte ens kan hållas öppet. Det är ju inte för att avdelningen inte finns, utan det är för att ingen kan bemanna den avdelningen. Så att det vi behöver fokusera på i första hand är ju personalen. Varför har vi tusentals sjuksköterskor som arbetar antingen någon annanstans i ett annat land eller med någonting helt annat än sjukvård? Och det är för att arbetsvillkoren är så dåliga som de är. Och då handlar det såklart om lön. Givetvis, men inte bara lön det handlar om allt möjligt annat också. Det handlar om underbemanning, det handlar om stress och ja, ni känner till det här, ni som har erfarenheten själva. Då är det där vi måste fokusera. Då måste vi först och främst i det korta perspektivet se till så att de som har valt att lämna den svenska hälso- och sjukvården av olika skäl, att de är beredda att komma tillbaka.
Där lägger vi förslag. Vi måste också se till så att fler vill utbilda sig. Även om det är en mer långsiktig lösning så är det så. Så det fokuserar vi på. Det har vi fokuserat på sen vårbudgeten. Vi pratade om det i Almedalen. Jag pratade om det i samband med mitt sommartal nu. Och vi kommer att prata om det när vi presenterar vår budget på onsdag också. Därför att det är det som är den viktigaste delen av välfärden just nu. Och den viktigaste delen av välfärden, inte bara därför att det handlar om ett krisläge, utan det är den viktigaste delen av välfärden därför att det så tydligt handlar om människors liv och hälsa. Fungerar inte sjukvården så kommer människor att dö i onödan. Och så ska det inte vara i ett modernt välfärdssamhälle som det svenska. Så att där fokuserar vi. Sen har vi också ytterligare tre fokusområden inför kommande val. Det ena är naturligtvis migrationspolitiken. Det har hänt väldigt mycket inom migrationspolitiken de senaste åren egentligen. Det har ni känt till från total oförståelse hos de andra partierna. Stefan Löfven som sa att det finns ingen övre gräns för hur många människor vi kan ta emot i det här landet. Och ni kommer ihåg Fredrik Reinfeldt, han flög över Sverige och såg enorma skogsarealer där människor kan bo. Så, från den situationen där vi då ska öppna våra hjärtan så har nu nästan alla utom möjligen Vänstern och Miljöpartiet i någon mening förstått att det finns faktiskt en gräns för vad vi klarar av och den gränsen är faktiskt passerad. Det har alla förstått nu, även om det tyvärr då är kanske 15-20 år för sent, men ändå. Det är klart att det ställer ju också krav på oss. Vi är ju det dominerande partiet i den frågan. Vi är det parti som väljarna har störst förtroende för när det handlar om invandrings- och migrationspolitiken. Vi måste ju följa med saker som vi har sagt i massa år, säger nu de andra partierna. Och det kan man ju få ofta frågor, inte minst från pressen och så, om det. Att, ja, men behövs ni nu då när de andra, de tar ändå över er politik och gör det som ni vill göra? Sådär. Riktigt så enkelt är det ju inte att de gör det. Men visst, de är mer på vår planhalva idag än vad de har varit tidigare. Men det är egentligen då jag menar att vi behövs som allra mest. För att se till så att det de står och säger nu också faktiskt blir verklighet. För att just nu är det ju inte det. Miljöpartiet som är som regeringsparti går fortfarande och drömmer om att de här åtstramningarna som man nu har tvingats göra, att det är bara tillfälligt. Det var någon jag minns inte vem, men någon ledande miljöpartist som menade att ja, men nu måste vi göra de här tillfälliga åtstramningarna så att vi kan förbereda för nästa våg av flyktingar. Så att vi står bättre förberedda nästa gång och så. Det är klart att då behövs ju vi. Jag tror, på riktigt, så tror jag, eller jag är helt övertygad om att Socialdemokraternas omsvängning och Moderaternas omsvängning i migrationspolitiken handlar om oss i grunden. Därför att man har sett enorma väljarströmmar från sina egna partier till oss. Och inte minst i Moderaternas fall, man fick inte stopp på det. Det enda sättet för dem att få stopp på dem väljarflykten från dem till oss, det var att i princip kopiera vår politik. Och sen har det blivit så. Och inte bara i migrationspolitiken, utan nu gör man det också när det gäller trygghetsfrågor och man gör det i massa andra avseenden. Och så säger man att ja, det är sant att Sverigedemokraterna har sagt det här, men Sverigedemokraterna är ju, de är ju dumma. Och vi är snälla. Så därför är det bättre att rösta på oss. Ungefär på den nivån har det varit. Men det ställer ju krav på oss, menar jag, att på riktigt fortsätta driva på i migrationspolitiken. Fortsätta att inte vara nöjda med att vi nu är tillbaka på en nivå som vi har, ja, kan betrakta som normal svensk nivå när det gäller asylmottagandet. För det är fortfarande en väldigt ansvarslös politik. Det vi behöver det är ju rikta om flyktingpolitiken fullständigt. Fullständigt. Jag menar att vi ska ha nollvision för asylmottagande. Det är inte rimligt att människor flyr till Sverige från Danmark eller Finland. Vilket det är fråga om här. Det är inte rimligt. Det är inte så en effektiv flyktingpolitik ser ut. Utan en effektiv flyktingpolitik, den riktar in sig på att hjälpa så många människor som möjligt där de hjälpbehövande människorna finns. Och det är inte i Sverige. Det är inte i Europa överhuvudtaget. Utan det är i krisernas omedelbara närområde. Det är så flyktingpolitiken måste bedrivas. Och det förändrar ju också, menar jag, då synen på asylrätt och annat. Asylrätten är ju något så här heligt som alla goda politiker lyfter i debatten. Så, ja, men asylrätten måste värnas. Det är ingen som problematiserar det. Vadå asylrätten? Ja visst, det,
Det kan man väl göra, men jag menar ju att man urholkar asylrätten när man inte har kontroll. När man har en så ansvarslös, slapp politik som vi har haft i tiotals år här, då urholkas ju själva idén bakom asylrätten. Och i ärlighetens namn, den internationella asyllagstiftning eller de avtal som finns, de är ju framtagna för en helt annan tid, en helt annan värld. Inte när vi har 65 miljoner människor som är på flykt runt om i världen. Och alla då i någon slags definitionsmässighet har rätt att få asyl i Sverige eller i Europa. Det är ju helt orimligt, det förstår ju vem som helst. Så därför menar jag att vi måste fortsätta driva på. Vi måste fortsätta, inte minst driva på, för att de här internationella avtalen som vi omfattas av idag, att de förändras och anpassas efter en modern omvärld. För som det ser ut idag fungerar det inte. När jag pratar om att hjälpa flyktingar, så är det ju så. Alltså det pratas ofta om att vi har den värsta flyktingkatastrofen sen andra världskriget, säger man. Men alltså den är värre nu. Den är mycket värre. Alltså den globala flyktingkatastrof som vi ser idag med 60-65 miljoner människor som befinner sig på flykt, det har vi aldrig tidigare skådat. Det är klart att vi måste ha en annan syn på det än vad man hade efter andra världskriget till exempel. Det tycker jag är ganska självklart. Jag tycker det är ansvarslöst och inte ta tag i det och inte göra det på riktigt. Nu pratar man om att vi utifrån gällande regelverk så ska hela Europa jämna ut sitt mottagande. Så att vi här i Sverige ska fortsätta ta emot ungefär så många som vi gör, och sen så ska alla andra länder ta emot lika många ungefär. Alltså man vill packa på svensk ansvarslös invandringspolitik på hela Europa. Och det är många länder som inte vill det, som protesterar, och de riskerar då olika typer av bestraffningar inom ramen för EU och sådär. Det där är någonting som vi måste bevaka, någonting som där vi måste, om vi nu har fungerat som den här blåslampan i baken på de andra partierna här, så måste vi fortsätta göra det, och vi måste liksom öka intensiteten. Vi måste se till så att vi också tar tag i de här lite större, bredare, mer övergripande frågorna. Så migrationspolitiken blir då naturligtvis ett fokusområde, och kopplat till det är integrationspolitiken. Jag hör jätteofta de andra partierna säga att ja, visst, nu har ni stått här och sagt att allt är invandrarnas fel i massa år och så, men ni har ju ingen integrationspolitik, säger man. Har vi inte det? Alltså, jag har alltid hävdat att den absolut viktigaste, främsta, enskilt mest effektiva integrationsåtgärden, det är att man sköter invandringspolitiken. Att man inte fortsätter bara spä på problemen med ännu mer invandring, invandring, invandring. Det är liksom det absolut viktigaste. Men visst, här finns ju en väldig massa människor i Sverige idag. 15-20% kanske som är födda i ett annat land. Och ännu fler då som har sin bakgrund i ett annat land. Och problemen av det har vi varnat för länge. Och visst, vi kan ju säga det. Vad var det vi sa? Titta här, så här illa gick det. Vad dåliga ni har varit. Men det räcker ju inte, det är inte ansvarsfullt. Utan vi måste ju också utifrån den förståelse och vetskap vi har om situationen presentera lösningar. Och det är sant, vi har inte en integrationspolitik som påminner om de andra partiernas. Därför att deras integrationspolitik, vad handlar den om? Ja, de menar att om man jobbar en timme i veckan, då är man integrerad. Det är liksom deras definition, om man ska se det krasst. Och jag köper inte det. Det har ingenting med integration. Ja, det finns en massa olika definitioner av vad som är integration. Och vi har ofta sagt att vi inte är för integration, därför att integration den förutsätter någon slags ömsesidighet. Att vi, även majoritetsbefolkningen, ska anpassa sig till nytillkomna och sådär. Men jag menar istället att vi har en annan syn på integrationsbegreppet. Jag menar att integrationsbegreppet och integrationsprocessen i sig förutsätter en väldigt hög grad av anpassning. En ensidig anpassning från den som har kommit till vårt land. Man tar seden dit man kommer. Så enkelt är det. Och det är... Ska försöka inte spela spill det när jag drack innan, så jag har inte vågat dricka. Det gick bra. Och det är det som skiljer oss. Därför så menar vi att självklart måste vi föra en jobbpolitik som gör att människor kan komma i jobb. Självklart måste vi göra det.
Och självklart menar jag då att då måste vi ju också peka på de andra svagheter i att de konstruerar låtsasjobb, subventionerade anställningar av olika slag som inte leder till riktiga jobb. Utan det snyggar till saker och ting i statistiken, men det löser inget långsiktigt. Vi måste fokusera på riktiga jobb. Det är det vår jobbpolitik går ut på. Och därför kan man inte ha olika särlösningar beroende på var du är född någonstans i världen. Det fungerar inte. Utan vi måste ha generella lösningar för att skapa en fungerande arbetsmarknad i det här landet idag. Och då menar jag att de andra partierna också har börjat i fel ände. Man säger att ja, men alltså allvarligt talat, hur länge har man inte hört det här? Jag har varit engagerad i de här frågorna i 20, snart 25 år. Och de säger fortfarande samma sak. Ja, men det här kommer bli en tillgång om vi bara lyckas ge dem jobb. Ja, det är ju åtminstone så här, rent teoretiskt så är ju det sant. Alltså det är klart att om väldigt massa människor i vårt land arbetar och så, då är ju det bra för liksom tillväxt och sådär. Men det blir ju inte så. Och istället för att då bara fortsätta med att ösa in ännu mer pengar i samma liksom reformer, i samma politik som man gör, är det inte bättre att så här stanna upp, ställa sig frågan varför ser det så här hemskt ut? Varför blir det så dåligt? Kan vi göra någonting annat? Då menar jag att det kanske kan kanske vara så att om du kommer från en annan del av världen och du får inte jobb i Sverige, då kan ju det ha att göra med att du kanske saknar utbildning som är relevant. Det är ju en rimlig faktor. Att du behärskar inte språket. Och vad menar man med att behärska språket? Ja, alltså, man kan ju behärska ett språk på olika nivåer. Man kan ju förstå rent liksom ord och sådär. Om jag säger hej på dig så förstår jag vad det betyder. Det är ju det är ett sätt att liksom förstå ett språk, och sen kan jag säga hej på dig själv, kan jag säga ungefär så. Då har man språkkunskap. Men ska du fungera i ett socialt sammanhang så måste du ju förstå nyanser i språket. Ska du fungera i ett socialt sammanhang så måste du förstå sociala koder. Du måste förstå olika betydelser av olika begrepp. Alltså, det förstår vem som helst. Det lär man sig inte efter något år på SFI. Alltså, det fungerar inte så. Och därför så är det där man måste börja. Jag är helt övertygad om att det i väldigt låg utsträckning finns den typen av medveten rasistisk diskriminering som det så ofta talas om. Jag tror inte att människor som driver företag i det här landet och som skapar jobb, att de drivs av någon slags rasism där de bryr sig om vilken hudfärg som människor har som arbetar i deras företag. Det handlar inte om det. Självklart är det så att det är för den enskilde företagaren en större risk att anställa någon som kommer från en annan del av världen. Därför att man vet av erfarenhet att den personen kanske har en helt annan syn på vad som är rätt och fel. Den personen kanske måste be ett antal gånger om dagen. Ja, ni förstår var vi kommer någonstans. Det är ju inte så konstigt då att man kanske väljer att anställa en svensk istället. Jag tycker inte att det är det minsta märkligt. Är det rätt då? Det är inte min sak att döma om man gör rätt eller inte. Men det är en förklaring till att det ser ut som det gör. Åtminstone en del av förklaringen. Och den har de andra partierna fullständigt bortsett ifrån. De ser bara människor som någon slags materia som man kan liksom stoppa in i arbetstillfällen till höger och vänster. Så enkelt är det inte. Vi måste förstå att det talas om social kompetens och språkkompetens, men det finns också en kulturell kompetens som du måste besitta för att på fullt ut kunna vara en del av det svenska samhället. Det är väldigt djupt och flummigt det här, jag vet inte varför, men så är det när man pratar utan manus. Så att det är det där som är det viktiga. Och jag vet att man skrattade jättemycket åt oss när vi sa att vi vill liksom tillgängliggöra den svenska kulturen och det svenska sättet att vara. Det vill vi tillgängliggöra för de som har kommit hit och som är nya i vårt land. Ja, vad menar ni med det då? Ska ni dansa folkdans i förorten? Ha, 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 ha. Och då svarade jag ja på det. Ja, varför inte? Liksom. Alltså visst, jag tror inte att det löser integrationsproblematiken och segregation och sådana saker. Men tanken bakom det, att istället för att det kommer hit människor från något annat land och så säger det svenska samhället åt dem att ja, men vad trevligt att ni är här. Nu fortsätter ni att leva som ni gjorde i ett hemland och vill ha 4 fruar och 16 barn med dem. Och så. Det är helt okej, vi köper lägenhet åt dig och det är liksom allt så här. Jag tror inte att det är så bra sätt att hålla ihop det svenska samhället på. Jag tror inte det. Och jag tycker att jag har empiriska belägg för att det inte är så. Utan tvärtom. Jag tror att vi måste våga ställa krav. Och jag tror att vi måste tala om för människor som kommer hit att nu, ja visst, du är välkommen hit, men då gäller det här. Och anpassa dig till det, annars får du åka någon annanstans. Men för att vi ska kunna göra det och det ska bli rättvist och rimliga villkor, då måste vi också tillgängliggöra det för dem.
Och då kanske inte just folkdans i förorten är det viktigaste. Men i kombination med en väldig massa andra saker så kanske det skulle kunna vara bra. Vi föreslår till exempel Sverigecentran i särskilt utsatta områden. Det säger att istället för att, jag vet det här Mohammed och berget och så, att vi istället för att vill man hitta det svenska samhället så behöver man inte åka till liksom utanför, utan det svenska samhället kommer ut i förorten istället helt enkelt och visa upp det. Jag vet inte om det löser något, men jag tror att det löser betydligt mer än de här liksom låtsasjobben och sånt som de andra hittar på i alla fall. Men det är det som skiljer oss ifrån de andra partierna när vi pratar integrationspolitik. Att vi talar också om kulturens betydelse, identitetens betydelse för hur man ska känna sig som en del i det svenska samhället. Eller inte. Alltså det finns människor i det här landet som har, de kan ha levt här i decennier. Och rent fysiskt så lever de här, men mentalt är de på en helt annan plats. Därför att de är inte i Sverige. De har aldrig behövt anpassa sig till det svenska samhället. Därför att i den delen av det här landet där de bor där lever det mest landsmän. Och man lever ungefär som man gjorde där. Man har sina egna liksom, parallella strukturer parallellt med det svenska samhället. Och det är det vi måste bygga bort. Så därför blir också integrationspolitik. Vi kallar det för integration och sammanhållning. Just för att understryka det här att integrationspolitik handlar inte primärt om att människor ska få jobb. Integrationspolitik handlar primärt om att vi ska hålla ihop det svenska samhället. Kulturellt, ekonomiskt, socialt och så vidare. Jag har inte ens pratat om hälften av det jag skulle prata om. Och min tid är redan slut, nästan. Vi har ett fjärde fokusområde också inför valet. Och det är trygghetspolitiken. Alltså kriminalpolitiken primärt då. Men trygghetsfrågorna. Och det är också en fråga där vi har fått ökad förtroende hos väljarna. Därför att vi länge har pratat om det här. Och plötsligt så förstår människor att oj, visst, jag var ganska otrygg. Titta, och det är ju, man kan ju raljera kring det här och så, men alltså, det är ganska obehagligt när vi har en så stor del av kvinnor som inte vågar gå ut när det är mörkt, till exempel. Det är jätteallvarligt. Det är människor som är begränsade i hela sitt liv, i sin vardag, för att man är rädd. Det är ju helt ovärdigt. Och det är inte bara kvinnor naturligtvis, det är även män som jag tycker att det är. Nu har jag ju livvakter och sånt, så jag vågar ju gå överallt. Liksom. Men annars kan det ju vara lite obehagligt kan jag tycka, till och med hemma i Sölvesborg. Men visst, det är synd om den enskilda individen som inte vågar göra det som han eller hon vill. Det är ju en sak. Men alltså, man ser det i ett större perspektiv. Att enskilda människor i vårt land, men också grupper av människor, är så begränsade i sin vardag. Så begränsade så att man inte vågar gå ner på torget till apoteket för att hämta ut sin medicin. Därför att där står det gäng och säljer knark. Och ingen gör något. Utan man vet att de får stå där. Alla vet vad de gör, men ändå står de där. Dag ut och dag in. Så ska det inte vara. Man ska inte behöva vara begränsad i sin vardag för att någon annan begränsar dig. Den som försöker begränsa mig eller någon annan i vår vardag ska ju inte springa lös, utan den personen ska ju vara inlåst. Det grovt kriminella ska liksom... Så att det är också ett område som vi fokuserar väldigt mycket på inför valet. Så att invandringspolitik och integrations- och sammanhållningspolitik, hälso- och sjukvårdsfrågorna och trygghetsfrågorna. Det är liksom där vi lägger krutet nu. Det är det vi har identifierat som det viktigaste att komma till rätta med. Jag ska prata en liten stund till. Det händer ju massa saker den här helgen. Det är inte bara nazister och autonoma anarkister och sånt som demonstrerar, utan Centerpartiet har ju sin stämma. Jag har faktiskt inte följt den alls. Jag kommer väl att få läsa lite om den i efterhand sen, men det intresserar mig inte jättemycket faktiskt. Men däremot så har ju Moderaterna har ju en extra stämma imorgon. Vad händer då? Då får vi en ny partiledare för Moderaterna. Är det spännande? Vem tror ni det blir? Det kan, alltså nu är det ju inte så spännande. Vad jag vet, eller man vet inte riktigt. Men det känns inte som att det är jättespännande i alla fall. Utan jag tror att det blir Kristersson som blir vald. Så inte ens det finns någon annan kandidat. Det gör det kanske. Men det är ju ett jätteviktigt val. Alltså han som nu väljs. För det kommer bli en han i alla fall. Det är jag helt säker på.
han har ju egentligen hela liksom det här parlamentariska kaoset, hela sitt eget partis kris, behovet av att slå åt båda håll i någon mening, där han tar över ett parti som dels då har förlorat en väldig massa väljare till oss, och sen när man försökte göra någonting åt det, då förlorade man istället en massa väljare till Centerpartiet, för att alltså, det är en omöjlig sits. Jag ska helt ärligt säga att det här, Ulf Kristersson tar på sig ett självmordsuppdrag just nu. Han kan absolut lyckas med det här. För jag tror att moderat så mycket sämre kommer det nog inte att gå. Men kommer han att lyckas vända alltså detta? För gör han inte det, då får han ju ett år ungefär. Sen måste de ju byta igen. Jag hade bett någon annan och sa, jag kan ta det sen, hade jag sagt. Men han har ju på något sätt avgörandet med sig här nu. Därför att han står inför det kanske parlamentariskt sett åtminstone viktigaste vägval som någon borgerlig partiledare har gjort på väldigt lång tid. För att så fort klubban går i bordet här nu så kommer de här frågorna att intensifieras ytterligare. Han har ju, det enda han har fått prata om i princip sedan han blev föreslagen, det var ju om han vill prata med mig eller inte. Och han har än så länge inte sagt så där tydligt vad han... Han har ju sagt, är det mycket så här å ena sidan och andra sidan. Och det har han kommit undan med, men det kan han ju inte göra nu när han blir vald. Det duger ju inte, utan då måste han ju... Måste ju kunna ge ett besked. Hur ska man regera? Hur tänker man sig att ta över makten? Eller tänker man fortsätta och låta Stefan Löfven och Gustav Fridolin och Jonas Sjöstedt ha lekstuga i ytterligare 4 år? Och om inte, hur ska han förhindra det? Det blir väldigt spännande att följa, menar jag. Och jag ser värdet av att vi har en pragmatisk men ändå offensiv opposition i Sverige. Tyvärr så är det bara vi som har agerat opposition i Sveriges riksdag under de här 3 åren som har gått sedan förra valet. Lite nu har de andra börjat vakna. Lite. Men det händer ingenting. Alltså det är partiledardebatt om en vecka i SVT Agenda. Och det kommer att stå här, där har vi det röda laget här. Och så har vi det blåa laget här. Och så står jag lite i mitten. Jag får inte vara med riktigt i de här så. Och så kommer det blåa laget att stå och kasta massa smuts på det röda laget. Säga, ni är så dåliga, ni är ansvarslösa, ni gör ingenting. Och vem ställer den uppenbara frågan? Men varför låter ni dem göra det då? Det är ju de som låter dem. Alltså, det är ju inte värt någonting. All den kritik, allt det de säger, inte värt någonting om de inte också gör sitt yttersta för att förändra. Det gör de inte. De hade chansen. De har haft chansen nu. Till och med riksdagen har bara varit öppen ett par veckor. De har haft chansen vid flera tillfällen här att faktiskt på riktigt göra någonting. Att faktiskt på riktigt se till så att den här regeringen byts ut. Men man har inte gjort det. För man vill inte ta ansvar för det. Och det är Annie Lööf. Det är hon. Alltså jag tycker hon är jättetrevlig. Verkligen. Hon är verkligen hemskt trevlig. Men det är ju hennes fel. Det är ju hon som låter Stefan Löfven sitta kvar. Det är hon som är liksom den här som bromsar upp. Därför att hon har, tycker jag, varit väldigt tydlig med att om nu alliansen då, som hon, man kan diskutera om den fortfarande finns eller inte, men om de nu skulle vara mindre än de rödgröna även efter nästa val, då vill Annie Lööf leka med Stefan istället. Jag tycker hon har varit väldigt tydlig med det. Och därför så är hon lite försiktig. Inte så lite heller. Och därför får den här regeringen sitta kvar. Då är man inte ett oppositionsparti, menar jag. Så agerar man inte då. Är man opposition, då samlar man oppositionen och så försöker man göra någonting för att åtminstone förbättra situationen. Man låter inte bara de andra hålla på. Så att det blir ju Kristerssons stora sak här nu. Att vara tydlig, att reda ut. Och jag träffar gärna honom. Nu väljer man en ny partiledare igen. Det är möjligheten till en ny start. För Moderaterna inte minst. Och långsiktigt måste ju till och med Ulf Kristersson, även om han betraktar sig som liberalkonservativ och vill liksom slå både, han vill ha både liksom centerväljare och SD-väljare tillbaka. Det är en omöjlig ekvation. Han kommer inte att lyckas med det. Utan han måste välja. Han måste välja om han vill vara liberal eller konservativ. Och jag menar att långsiktigt så blir det omöjligt för Moderaterna att ingå i en allians med så här utpräglat liberala partier som Centerpartiet och Liberalerna. Man kommer inte kunna hålla ihop det här. Jag tycker vi ser det nu. Man är inte överens om
det mest grundläggande i hur Sverige ska styras. Det mest grundläggande kring regeringsfrågan. Så att det mest naturliga, det sa jag också i mitt sommartal här i... Ja, det är bara en månad sedan jag hade sommartal. Nu har jag hösttal. Det är lite vemodigt på något sätt. Men jag sa ju det också, att alltså på kort sikt så vet vi inte vad som händer. Jag tror att alliansen försöker hålla ihop och låtsas som att de är överens och så. Men långsiktigt så är den naturliga utvecklingen tre block. Att liberalerna, de får ha sitt block, och socialisterna och Miljöpartiet får ha sitt block. Och sen så får vi konservativa, vi blir ett eget block, rent naturligt. Och vi såg ju det nu när vi hade misstroendeomröstningen om försvarsministern här. Då var det ju det konservativa blocket som stod på sig, och de andra ville inte. Jag tror att det är där vi hamnar någonstans. Kanske inte nu, kanske inte inom väldigt kort tidsperiod, men så småningom så är det en naturlig utveckling. Och där blir Kristersson en viktig spelare. Så att imorgon, den 1 oktober 2017, en viktig dag. Faktiskt. Jag har tre punkter här på en lapp jag tänkte prata om. Jag har pratat om två nu har jag pratat om, men jag lägger ner den här. Så tänkte jag så här, att den här lilla elefanten i rummet som jag har fått massa frågor här nu i den här veckan. Så kommer du prata om Kalla fakta? Kommer du prata om hur hemskt ni behandlar kvinnor i partiet och sådär? Så det vet inte jag, för när jag ska tala så brukar jag ha en dialog med arrangören om vad jag ska tala om, och så gör jag det. Nu var det lite så att vi kom överens om att vi pratar lite om det här. Inte specifikt om Kalla fakta, men det som ändå lyfts. Och såklart då kanske mest konstruktivt relevanta frågeställningar kring hur kan ni bli fler? Därför att det är helt avgörande. Alltså, vi är idag det brukar heta så här att ja, men SD har inga kvinnliga väljare. Och så tittar man lite på det så ser man att alltså, vi har faktiskt fler kvinnliga väljare än Vänsterpartiet och Miljöpartiet och Feministiskt initiativ har tillsammans. Så att jo, vi har kvinnliga väljare i vårt parti. Så är det. Men det kan bli fler. Därför vill vi bli det här stora partiet som liksom på riktigt utmanar om att vara statsbärande parti på lång sikt. Då duger det inte att det bara är en tredjedel av våra väljare som är kvinnor. Utan vi måste ha helst jättemånga, men i alla fall så vi jämnar ut det, för vi har en balans i det där. Och det kan vi prata lite om. Hur gör vi det? För det tror jag ni vet minst lika bra, om inte bättre än vad jag gör. Så Carina, ta med några brudar så pratar vi. Ni förstår där borta, så står jag här. Vill du visa komma namn? Ja, vi kan väl... Här blir det fint. Titta. Annars hade det blivit elefanten i rummet. Så nu ska jag ta fram, hör alla mikrofonen står så här? Jag menar hör, inte förstår, för att jag vet att jag är skånsk och förkyld. Det brukar alltid vara när jag intervjuar dig. Det är den bästa kombinationen, jag vet. Exakt. så är det. Jag tänkte börja egentligen rakt på, Jimmy. Så här. Jag har läst, Annie Lööf har twittrat till exempel, att hon blir förbannad när SDs ledare inte tar anklagelser om sexuella övergrepp på allvar, utan ger en grabbig ryggdunk till sina kompisar. Det är alltså då Annie Lööf vi pratar om som uttalar för detta. Annika Strandhäll twittrar tillbaka, jag kan bara hålla med. Och då blir min fråga naturligtvis, alltså hur kan dessa då högt uppsatta kvinnor stå och säga så och veta att vi inte tar det på allvar? Så sitter de på någon information som du inte har gett oss andra kvinnor här? Jag blir bedrövad. För det finns en anledning till att jag inte har Twitter längre.
Jag tycker det är djävulens påfund. Det är värsta jag vet. Det är bara massa skräp där. Jag tycker det är hemskt. Det ger inget som helst utrymme för liksom, nyanser och sansad diskussion och så. Nej, men det där är ju, visst, jag förstår ju att spelet är ju så. Att man liksom, ja, men om det finns något, kan man slå mot sin motståndare på något sätt eller sin konkurrent, så, då gör man det. Så spelar det ingen roll liksom, om det är sant eller inte, eller om det är så. Men jag upplever inte det så. Jag upplever att jag, när det gäller det här som har hänt nu, så upplever jag att vi har tagit det på ett väldigt stort allvar. När vi har förstått det. Sen är det ju massa annat i liksom den här tesen som man driver i TV4 som jag menar, jag känner inte alls igen mig i det, och det är lite därför jag vill prata mer om ni gör det. Jag gör inte det, jag har aldrig hört att någon skulle känna igen sig i liksom den här bilden av att vi straffar människor som tycker någonting annat än vad jag gör och så. Det är liksom, för mig är det helt absurt. Men jag tycker jag blir bedrövad när man inte kan vara mer balanserad i debatten, utan man måste ta de här chanserna. Jag kommer ihåg Håkan Juholt, kommer ni ihåg allihop? Och det, han får en rolig prick på många sätt. Jag gillar verkligen honom, för han kändes genuin liksom, på något sätt. Och jag kommer ihåg, vi fick efter något tv-framträdande så skulle jag svara på frågor. Alla partiledarna skulle svara på frågor om hur man såg på Håkan Juholt och vad han hade gjort och sådär. Och jag hörde den ena efter den andra, inte minst Annie Lööf, stod och säga att det är hemskt, han måste ta ansvar för det här och sådär. Hon hade ingen aning, men hon sa så i alla fall. Jag tror att jag var den enda som sa att jag vet inte så mycket om det här. Jag känner inte att jag kan kommentera det i det här läget. Det är klart att det är jättelätt för mig att bara så här, jag har läst något i någon tidning, nu slår jag stenhårt på det. Jag tycker det är ovärdigt. Så. Alltså det känns inte riktigt rätt. Men när jag presenterar och släpper in de andra här, då blir min naturliga följdfråga. Alltså här har vi ju då högt uppsatta ministrar och Annie Lööf dessutom partiledare som uttrycker sig på detta viset och säger att vi inte tar det på allvar. Skulle du... Jag vet inte, jag tycker bara det är fruktansvärt att de klättrar detta på oss. Att man sitter i den positionen man faktiskt har och säger att vi inte tar det på allvar. Är det någon journalist, jag vet inte, du kanske har läst det, någon journalist eller media som faktiskt har frågat henne vad hon menar? Vad är det vi inte tar på allvar? Vad skulle vi gjort annorlunda? För som du säger så verkar man ha gjort allt man kan när det väl har uppdagats. Nej, jag vet inte. Alltså, men det är väl ett allmänt problem som man har. Att debatten blir ofta liksom i en riktning. Och det, sen finns det, jag älskar fri press och allt sånt. Det tycker ni är jättebra. Men ibland är ni lite så att ni följer varandra hela tiden istället för att bara liksom ifrågasätta varandra. Vad är det för poäng med att ha liksom konkurrerande medier om alla bara säger samma sak? Granska varandra lite, för att ärligt talat, det hade behövts många gånger. Men jag kan säga det, alltså när det gäller till exempel Kalla fakta då, alltså, utan att liksom gå in i så här, men man har då en väldigt oerhört gripande berättelse från en person som säger sig ha varit utsatt för en sak. Och det, alltså det är gripande, det är liksom en fruktansvärd skildring av någonting. Men man frågar inte ens den som är utpekad om han eller han i det här fallet då vill liksom svara på det här eller så, utan man bara sänder det här. Det är väl klart att det kommer fram vem det handlar om. Det är väl klart att det är alltså, så. Jag tycker att det är liksom ett journalistiskt haveri, och jag sa det också. Sen är det självklart så att vi tar det på allvar. Vi tar allt sånt på oerhört stort allvar. Vi har... jag vet, Göran Hägglund sa det någon gång, gamle KD-ledaren, att ni skulle bara veta, sa han, när han berättade om hur det är att vara partiledare. Därför så är 90%, nu kan jag säga någon annan siffra, jag vet inte, men vi säger 90% av tiden, den ägnar man åt att lösa problem och konflikter. Och sen får man hålla på med lite politik också ibland. Och det är nästan så alltså. Det är, nu lär man sig hur man bygger upp struktur och en organisation, så att jag kanske inte behöver sitta och lösa varenda problem i hela partiet, utan det finns, har vi folk som gör, och bra folk och så. Men det ligger väldigt mycket i det. Alltså det politiska livet är väldigt lite politik. Det är mycket annat, så här, intriger och trams liksom. Vilket är lite bedrövligt i sig. Men så är det. Jag hade något jättesmart jag skulle säga.
Men jag kommer inte ihåg vad det var, så jag får återkomma till det. Ja, men fundera du på det. Jag bara slängde ut en boll direkt, för jag tycker det är förkastligt att sitta på de positionerna och uttrycka sig så. Jag fick lov att ta med mig folk. Ja. Jag har tagit med mig, inte vilket folk som helst, Linda Lindberg här, som är gruppledare i sin fullmäktige nere i Skåne. Och sen har vi en liten specialare här då. Specialare. Sara Seppele. Ja, för att det är så här. Att först, sist du träffade Sara, så vände du henne ryggen. Jaså? Vänta nu lite. Han vände henne ryggen av ödmjukhet. Därför att Sara, hon går upp på scenen och är grymt nervös över att hon skulle avtacka Jimmy. Aha. Och då säger han, och hon får tunghäfta, och säger han, för hon sa jag är jättenervös. Hjälper dem jag vänder ryggen till, säger då denna ödmjuka herre. Sara är jättenervös. Nu i efterhand ångrar hon naturligtvis, men hon svarar ja. Så Jimmy vänder henne ryggen tills hon försöker rädda upp situationen, och till sist fick avtackat honom, för det är lite tråkigt annars. Men så att det är en liten revansch för Sara här och stå och prata med Jimmy dessutom. Men så, hon är hon är också gruppledare i sin fullmäktige grupp. Så här har vi två kvinnor som är ute i verkligheten. Och är det någon i vårt kvinnoförbund som träffar eller har kontakt med våra medlemmar, så är det framförallt Linda. Så att jag tänkte att vi kan väl ställa lite frågor och lyfta upp lite saker. Ja, och då, vi har ju funderat, och som sagt, vi är ute och träffar otroligt många kvinnor ute i landet när vi har våra både regionala och nationella träffar som vi har idag. Och vi kan absolut inte känna igen oss i den mediebild som man målar upp. Och, det är en enskild händelse, och man då liksom påklistrar att partiet har en märklig syn på saker och ting, och även då drar lite in vårt partikultur. Alltså, hur tänker du att den då på något vis skulle skilja, alltså vårt parti skulle skilja ut oss från andra partier och organisationer? När vi pratar partikultur, så tror jag i och för sig att vår partikultur skiljer sig väldigt mycket från de gamla partiernas. Och det är ju rätt naturligt, därför att vi är liksom ett nytt parti som har startat långt senare än de andra. Vi har byggt upp partiet på ett annat sätt än de andra har gjort. Det finns vi brukar prata om den här SD-andan som finns och så. Alltså, men det är liksom nu är det inte riktigt så längre, och det är väl kan man skriva en bok om säkert, vårt förhållande till etablissemanget och så, men vi har aldrig varit en del av liksom etablissemanget. Det här liksom värdegemenskapen mellan socialliberaler och vänsterliberaler och så. Utan vi har stått lite utanför, och det har ju gjort att vi liksom ibland, framförallt när det blåser, att vi håller ihop, liksom, lägger alla andra konflikter åt sidan, och vi försvarar partiet, vi försvarar vårt folk och sådär. Och det tror jag skiljer sig ganska mycket från andra, just därför att vi har liksom tvingats skapa en partikultur för att kunna fungera i den här. Så. Men när det handlar om, alltså, i ärlighetens namn, så, alltså sexism, sexuella ofredanden, sexuella övergrepp, det sker ju i hela samhället, överallt. Och jag har fått massor med samtal nu här från människor som är verksamma i andra organisationer, i andra partier, i andra, där man menar att det här förekommer även där och så. Att kvinnor är rädda för att anmäla sexuella övergrepp, eller är de inte rädda för det, så gör man inte det ändå, för att man känner att det är ingen mening, det finns ändå inget att utreda. Alltså det där är ju, det har ju inget med partikultur att göra överhuvudtaget. Alltså vi var inne på det här med könsfördelning tidigare och så. Alltså vi har ju 20% av medlemmarna och sånt som är kvinnor. 22. Ja, men det går åt rätt håll då ju. Men alltså, det är inte jättemånga flickor. Nej, men alltså det är liksom en sned könsfördelning, och det är klart att det kan upplevas då från en enskilda, kanske det får ni svara på, för det kan inte jag göra, men det är klart, sitter man i ett sammanträdesrum med 80% män, så är det kanske inte så lätt. Jag vet inte, men man kanske känner att liksom det är en väldigt manlig dominans, och det är det ju. Sen försöker vi, och det vet Carina, vi har tjatat om de här frågorna i så många år. Vad gör vi? Och det blir ju bättre. Jag tycker bara man ser det här, och även förra året när man var på er konferens utanför Stockholm någonstans där. Alltså det är ju,
det ni har gjort är ju oerhört viktigt för att liksom bygga upp kvinnor och en kvinnlig bas i partiet internt på ett sätt som vi verkligen behöver. Så att det är väl så man kan jobba liksom med det. Sen om det har något med partikultur, jag vet inte, jag tror inte det. Ja, du nämnde i ditt tal om det här självmordsuppdraget som Ulf, med Ulf Kristersson. Och imorgon är det ju årsmöte för SD-kvinnor. Och Carina Herrstedt är nominerad som ordförande. Hur ser du på hennes uppdrag med att leda SD-kvinnornas kvinnoförbund? Du menar hur hon har lyckats? Ja, hur du ser på ledare framåt och hur hon har lyckats också. Nej, men alltså det här är ju, om man ser till utvecklingen för SD-kvinnor från det att det startade, är det 7 år sedan nu? 7 år sedan. Mm-hmm. Det var ju, alltså vi har ju gjort sådana försök tidigare med att starta upp kvinnoverksamhet. Alla partier har tydligen det. Och det, jag tror att det är jättebra. Det får ni svara på själva om ni tycker att det är bra eller inte. Jag tror att det är bra därför att det är, som sagt, det kan, ja, vi kan, man kan skriva en hel bok om varför det är bra, tror jag. Ja, det kan vi. Vad kom det ni på? Fick jag chansen att tänka lite till? Alltså. Ja, men då kan jag. Tack för den, Cecilia. Men jag instämmer givetvis i det. Men så tänkte man ska ändå så problematisera lite kvinnoförbundsverksamheten generellt och så. Att det fanns en del som menade att ja, men, alltså, vi har inte folk till det. De kvinnor vi som finns och som är engagerade, de behöver vi på positioner inom partiet. Och det tar bara en massa tid från annat och så. Men jag tror att det har varit en väldigt lyckad sak att göra. Och det märks att Carina framförallt är den jag har mest kontakt med här eftersom vi sitter i verkställande utskott tillsammans. Och så att du har liksom tagit det här på allvar och du har gjort någonting av det. Och det tycker jag är jättehäftigt. Jag hade inte förväntat mig att det skulle bli så här bra. Så att, och det är inte på grund av dig då. Utan jag trodde liksom kanske inte att man skulle ha, alltså att det skulle gå så snabbt och ändå bygga ut verksamheten på det sättet. Trots allt annat som vi har att göra. Men du har liksom lyckats göra både och. Så att det är all heder för det. Och fantastiskt jobb. Sen tror jag att det, alltså i takt med att vi blir fler, en högre andel kvinnor i partiet, och i synnerhet så man kan ju titta på medlemskåren och där är det var femte, var fjärde någonting sånt som är kvinna. Men det är ju kanske inte det avgörande, utan det avgörande är ju titta på ordföranden eller styrelsesammansättning i kommunföreningar och i distrikt och titta på liksom positioner i och folkvalda uppdrag med kommunalråd och landstingsråd, gruppledare och annat. Alltså där har jag ju noterat att det ser väldigt, där är ju balansen en helt annan egentligen. Och det är ju mycket tack vare er och det jobb ni gör. Att ni liksom, ja, ni har en verksamhet där kvinnor kan samlas och så kan växa och sen ta plats också i partiet. Trots att det är liksom som manlig dominans och lite bullrigt och det är mycket testosteron ibland och sådär. Så kan man det och det märks ju på riktigt och har fått riktig effekt. Och det tycker jag, ja, jag tycker det är jättehäftigt. Att det, så min egen kommunförening som jag har varit ordförande i 100 år fick plötsligt en kvinnlig ordförande och det har aldrig fungerat så bra. Men jag tänker med tanke på nu på den senaste tidens diskussioner, hur det har varit. Är det då ett självmordsuppdrag att sitta som ordförande för ett kvinnoförbund eller att kandidera som ordförande för ett kvinnoförbund med tanke på den media som har varit? Alltså, kommer det att bli svårare för oss att nå kvinnor, både för oss som kvinnoförbund och för partiet som helhet? Hur kommer detta att påverka någonting eller du tror att folk ser verkligen den politik vi har presterat istället? Jag tror både och. Alltså, det är klart att en sån här produkt som TV4 lyckas prestera. Det är ju en oerhört kvalitativ produkt. Alltså jag blev jätteberörd när jag såg det där. Det är ju hemskt alltså. Hur vi beter oss mot varandra i det här partiet och så. Sen vet ju jag att det inte är så. Åtminstone inte det är min upplevelse. Men alltså man har ju verkligen lyckats med den här dramatiska musiken. Och det är liksom konstiga kameravinklar. Och det är liksom, ja, det är verkligen snyggt gjort i propaganda syfte så. Så ja, det påverkar säkert en del, men det precis som vanligt, alltså det brukar ju få den effekten att de som redan hatar oss, de hatar oss lite mer, och de som inte gör det utan som tycker om oss, de tycker om oss lika mycket ändå, ungefär så.
Men det är klart att samtidigt så handlar det om hur vi hanterar sådana saker. Alltså vi måste ju ta det på allvar oavsett. Alltså för mig räcker det med att en person känner sådär, så är det ett problem. Därför att det kan sprida sig. Det kan, så att, nej, det är klart att det ska tas på allvar. Men det här samtalet tycker jag är ett sätt att ta det på allvar. Och hur vi jobbar i övrigt tror jag i alla fall visar att vi tar sånt på allvar. Även om jag då personligen kanske inte upplever att det ligger jättemycket i det där. Men ändå är det viktigt att ta det på allvar. Tycker jag. Så att, nej, jag tror inte du har ett självmordsuppdrag faktiskt. Inte långsiktigt i alla fall. Nej, det är härligt att höra. Jag reflekterade lite över det du sa nu. Att vi har allt fler kvinnor som är ordförande och som har poster i olika uppdrag. Och på tal om högt uppsatta politiker som kanske borde veta när de ska vara lite tysta, men nu får sticka ut, så har ju Åsa Regner till exempel sagt att hon kan tänka sig att det är ganska så svårt att verka som kvinna inom SD. Alltså alla andra har väldigt mycket åsikter om oss. Och jag tycker det är, jag har blivit uppringd och alla här har blivit uppringda av så många som är riktigt bestörta över den här bild som nu målas upp över oss. Att vi mer eller mindre är helt förtryckta i detta partiet och vi blir utsatta för det ena och det tredje hela tiden. Alltså, sverigedemokratiska kvinnor är genuint upprörda över den här bilden som målas på oss nu. Och vi ställer oss inte bakom någon av oss, men än en gång, alltså det visar ändå på det du säger, att vi har gjort en jätteresa när fler och fler har de här mer och mer högt uppsatta uppdragen. Så att, yeah. Och fler blir det ju. Alltså, det är klart att vissa partier har man ju, om jag nu får avbryta, det var inte meningen. Med typiskt manligt. Nej, det gjorde du. Nej, hade det varit typiskt manligt, men jag var faktiskt var färdig. Förlåt. Passa. Nej, men alltså nu börjar ju jobbet med liksom riksdagslistor och även listor till kommuner och landsting och sådär. Det är klart att vi har ju inget kvoteringstänk i vårt parti som vissa andra har, varannan damernas eller vad det nu är man har. Vilket jag tror är bra att inte ha. Men det är klart att det finns ju ändå med där. Alltså, självklart vill vi ha fler kvinnor i vår riksdagsgrupp. Det tycker jag är självklart. Därför att det är, som riksdagsledamot så representerar du liksom väljarna. Och det är bra om det kan i olika avseenden spegla också väljarna på något sätt. Så att det tror jag är bra. Och det blir fler. Det är jag alldeles övertygad om att det är så. Och det är kul. Kul. Och det är kul. Det är faktiskt. Det är fantastiskt. Det är det egentligen det han menar. Ja, det är fantastiskt. Ja, men jag skulle vilja kunna fylla i lite där just då hur det är att vara kvinna och verka i SD. Gör det. Jag tänkte att jag tar den bollen faktiskt. Kanske lite lättare för mig att ta den. Och som engagerar Sverigedemokrat sedan 2011-12 någonting. Och det är ju klart att jag kan inte uttala mig om en enskild händelse. Men det som jag har upplevt och det som jag har sett och jag har mött under de här åren. Och både inom partiets träffar och organisation och även inom kvinnoförbundet. Så det är liksom ingenting som jag känner igen och som jag känner en någon form av igenkänningsfaktor är. Och det är ju också någonting vitt att det faktiskt också poängteras. Vi träffas ju i ofta tjejer i lite större sammanhang och aldrig att vi har mötts av de signalerna, för då hade vi tagit dem på allra största allvar. Så det är ju viktigt att få fram. Och jag känner ju inte heller att det är någon som helst problem att verka ute i kommunföreningarna. Absolut inte. Och det är också något som är viktigt att få fram. Och jag vet att det är massor med tjejer som är med som säger samma sak. För att förtydliga lite av mina reflektioner och den information som jag får in från både män och kvinnor klart ute i våra föreningar. Vad tänker du? Nej, men jag har samma upplevelse. Jag har ju suttit sedan 2014 i partiet då. Och jag sitter i kommun och i landsting och allt det här och jobbar i kommunen som undersköterska. Och jag har ju inte alls, alltså, det har ju varit det bästa som har hänt förutom mitt barn och min man då självklart. Men att gå med i SD, det har varit en sån stor kärleks, liksom, ja nej det har varit jättebra och jag har inte alls upplevt något negativt utan tvärtom. Mm. Däremot är det jättesvårt att rekrytera folk och speciellt kvinnor. Att det har varit svårt för kvinnor att ta steget och bli medlemmar, men sen ännu svårare att ta steget och bli kandidater. Det är jättesvårt för kvinnor, tyvärr.
Och där, om man då ska tänka på förbundets uppdrag och det som vi jobbar starkt med. Och där kan vi ju se också, ni som har varit engagerade under några år, att vi har ju en omsättning på medlemmar så att säga. Det är ju det gänget som var med från början, de ser vi ju inte i lika stor utsträckning idag i förbundet, utan de är ute i partiet och i föreningen och arbetar och gör ett jättegott jobb där. Så att där ser man ju också att vår mening fungerar. Att det kommer nya medlemmar i förbundet som hamnar hos oss i våra forum och får ta del av vårt nätverk och som sen då har kött på benen och kan ta sig an politiken. Så att där ser vi att det fungerar och det känns jättebra. Mm. Ja, du ser att den frågan engagerar dem. Det var bara reflektioner och inga frågor. Men för att komma till en konkret fråga då. Alltså, du hör här att det är svårt att rekrytera kvinnor. Vi ser en kraftig ökning, men vi hör också den här debatten som blåsar upp nu. Vad kommer partiet rent konkret att göra någonting? Nu tänker jag inte specifikt i det här enskilda fallet, men kommer man på något sätt att inte utvärdera, men att verkligen försöka ta reda på, är detta något vanligt förekommande? Sticker vi verkligen ut mer? Alltså, personligen tycker jag ju inte det. Jag har jobbat inom alla möjliga sorters konstiga yrken och jag ser ingen skillnad här i partiet jämfört med andra arbetsplatser, om man får säga så. Men kommer partiet att göra någonting konkret för att säkerställa att bilden verkligen inte är sann, mer än att lyssna på oss som lever i den? Ja, det är väl det man kan göra. Alltså, jag har svårt att se hur man ska gå till väga med någon slags allmän. Jag vet inte vad det är aktuellt. De ville att Mattias Karlsson skulle gå runt och fråga alla manliga riksdagsledamöter om de hade våldtagit någon på senaste. Och det är liksom, alltså det faller lite på sin egen orimlighet. Att så kan man liksom inte göra. Tvärtom, alltså det man kan göra, det jag menar att vi måste göra, det är att får man signaler på något sätt så ska man ta det på allvar. Det betyder inte att man måste köpa liksom en enskild persons bild. Det betyder inte att man måste riva upp himmel och jord, men det betyder att man ska ta det på allvar. Man ska visa den som sänder den här signalen, ska man visa respekt, man ska lyssna. Och sen får man ju göra det man kan. Jag vet till exempel att du och andra har hört er för på riksdagskansliet till exempel kring hur andra kvinnor där upplever liksom sin situation. Och det är väl ett sätt att hantera det på. Sen är det klart att menar det, bemötande frågor och sånt, det måste man ju alltid jobba med i en organisation. Och särskilt i en organisation som växer så snabbt som vår gör, att det är klart att det uppstår problem, det uppstår växtverk i organisationen. Och det är klart att även det här, liksom relationen män och kvinnor har en roll i det bemötande arbetet som vi jobbar med. Men det är ju mer som en fråga för liksom tjänstemannaorganisationen på riksdagskansliet till exempel. Där, när man jobbar med ett systematiskt arbetsmiljöarbete, då är det en del i det. Och det finns en massa annat. Vi måste göra lönekartläggningar och allt möjligt nu när vi är liksom en stor arbetsgivare med 50-60 personer som jobbar hos oss heltid och så. Så att jag menar det där, den typen av jobb sker ju ändå. Sen tror jag rent politiskt att vi har blivit bättre. Alltså det här med, för att det ligger ju någonting i det och jag tror ni kan hålla med om det, men alltså det här med alltså bilden av SD som ett parti för unga arga män. Den bilden har varit inte sann, men det har funnits ett uns av sanning i den bilden, därför att det här partiet är startat av unga arga män en gång i tiden, även om man kanske inte tror det, men så är det. Men vi blir ju också gamla. Alltså, och jag har aldrig varit särskilt argt lagd av mig, och jag har heller inte startat partiet i och för sig, men alltså, mycket har ju varit, alltså partiledningen har ju varit en ung och manlig partiledning, så är det. Och det är klart att det ger ju vissa signaler och det är ju klart att det får effekt, men det blir ju bättre, det går åt rätt håll hela tiden. Och idag är vi inte ett parti för unga arga män, utan vi har jag brukar säga det här, men frågar man en statsvetare för några år sedan vem som röstar på SD, så sa de att ja, men det är en man från Skåne och han har inte gått i skolan ungefär. Ungefär så var det liksom. Men så är det inte idag. Det är nästan ingen som kan peka ut att det här är den typiska SD-väljaren. Utan det är liksom, det är män, kvinnor, det är unga och gamla. Det är,
Det är människor som är födda i Sverige, det är människor som inte är födda i Sverige. Det är, ja, det är allt liksom. Och det är det som är liksom styrkan också i vår rörelse. Att kan vi fortsätta bygga så brett som vi gör, då kommer vi att bli största parti i det här landet. Kanske inte nu, men någon gång. Därför att vi tar väljare från alla segment. Vad jag vill ha sagt med det vet jag inte riktigt. Men det, är liksom, det är viktigt att vi ser den bilden också, tror jag, när vi så här, vilka är våra styrkor. Det är klart att man kan fokusera mycket på problem och sånt som finns, men nu när vi går in i valkampanjens läge här, så är det, då ska vi ju liksom, vi ska boosta våra styrkor. Det är det vi ska göra, och där är ni en jättestyrka, en växande styrka dessutom. Det tycker jag är häftigt. Men vänta, jag hörde inte, du sa lite högre än jag. Jo, jag sa att vad var det jag sa? Jag tänkte liksom få till en slutkläm här, att du skulle säga det igen. Men, jag lovar att jag ska säga det igen. Ja, men det är jättebra. När du minst anar det. Nej, men klockan börjar dra ihop sig nu. Det vi vill säkerställa var bara att partiet har tagit detta på allvar och att vi fortsatt gör det, och att vi någonstans ändå kan förmedla bilden av att det, vi känner inte igen oss i den bild som har förmedlats. Nu, vi kommer att fortsätta vårt arrangemang här i helgen, och vi kommer också klart att fortsätta diskutera lite de här frågorna ur ett bredare perspektiv. Så att dyker det upp någonting så hör vi av oss. Men jag tänkte, vi träffas ju varje dag. Mer eller mindre, ja. Men några slutord från herr Åkesson? Nej, men vi har väl sagt egentligen det mesta som behöver sägas, tycker jag, kopplat till det här. Och sen, alltså den ständiga frågan är ju där, hur blir vi fler kvinnor? Liksom, för, så. Och det, jag tror inte att det finns någon knapp att trycka på. Att nu trycker vi på den här knappen, då kommer det en massa kvinnor till partiet. Tyvärr gör det inte det. Det hade varit jättebra om det funnits en sån. Utan det handlar, menar jag, om liksom långsiktighet. Det handlar om hur vi profilerar partiet. Det handlar om vilka som profilerar partiet. Det är klart att ju fler kvinnliga företrädare vi får, desto fler kvinnor ser ju att man kan vara kvinna i SD. Man tappar den här vångbilden av att det är inga kvinnor som röstar på oss. Men det är det ju. Det är det avgörande, tror jag. Men också att vi blir, jag sa det i något tillfälle, att vi måste bli relevanta också i vanliga kvinnors vardag. Och då har vi varit... Vi har varit relevanta för väldigt många människor. Och jag menar också på senare år, när det handlar om vård- och omsorgsfrågor och hälso- och sjukvård. Sånt som berör liksom kvinnor som arbetar i hälso- och sjukvården. Det är klart att man lyfter fram det. Så kommer ju också kvinnor att se att vi bryr oss om deras vardag. Vi är största parti bland män i LO-kollektivet till exempel. Och bland kvinnor tror jag vi är tredje eller möjligen fjärde störst. Vi ska klart bli största parti bland kvinnor i LO-kollektivet också. Och jag är helt övertygad om att vi kommer kunna bli det. Jag förstår inte varför man skulle vara mindre sverigedemokrat bara för att man är kvinna. Så är det ju inte. Däremot så kanske man prioriterar på ett annat sätt när man röstar. Man kanske... Ja, det är väl därför, helt enkelt. Men tittar man rent värderingsmässigt så är vi ju ganska överens. Ni och vi. Vi och dem, eller vad heter det? Så att jag tror att vi, alltså, ju mer vi breddar politiken, ju mer etablerade vi blir som maktfaktor, så kommer det här att jämna ut sig automatiskt. Jag tycker man ser det i de delarna där vi har liksom funnits med länge i kommunpolitiken, där vi är ett kanske största eller näst största parti eller sådär, att där är också kvinnorepresentationen och andelen kvinnor högre. Så att det tenderar att jämna ut sig på sikt. Men inte desto mindre är det ju det arbete som sker inom ramen för det här jätteviktigt. Jag tycker att det ni har gjort under de här 6-7 åren, det visar hur viktig den här verksamheten är. Så att jag hoppas att ni känner, jag vet att du slåss ju verkligen för kvinnoförbundet i alla sammanhang, Carina, och det är helt rätt. Men det är faktiskt, alltså det är lätt hänt, så det gäller även ungdomsförbundet, att när vi partiet tittar och planerar saker, vi ska göra saker, så finns det ingen självklarhet i att vi alltid blandar in kvinnoförbund eller ungdomsförbund eller vad det nu kan vara, senioravdelning eller vad vi nu kan ha för någonting som kanske kan ge värdefull input. Men där är du liksom bra på berätta det, så vi inte glömmer det nästa gång. Och det tror jag är bra.
Så att, ja, tack så hemskt mycket för att jag fick komma till det här. Ha en fortsatt trevlig helg.